Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Vi är faktiskt på väg till Väla. Vi ska äta lunch med Sebbes pappa. Och sen så ska vi kolla lite i affärer. Sebbe behöver en ny vinterjacka bland annat. Vi har köpt ett ljusrör till vår lampa i köket. Så nu så ska vi bara in på Ikea där och köpa en hängare till dörren i badrummet. Okej, det här är dagen efter. Jag började i vloggen igår, men det var ingen bra dag igår. Jag fick även för mig att jag skulle raka av mig mina ögonbryn igår, så nu ser jag lite rolig ut. Jag har ju gjort en ögonbrynstatuering som blev bajs. Och så har den ju så här fejdat jättemycket, men den är jättefläckig. Så jag ville ju typ se hur den ser ut utan hår på den. Så jag rakade av mina ögonbryn. Ni kan se, alltså det här, det ser ju inte bra ut. Och alltså, jag ångrar mig så himla mycket att jag gjorde microblading ögonbrynstatuering. Alltså jag ångrar mig så himla mycket. Och jag önskar att jag hade kunnat ta bort den här med laser. Men jag har inga pengar. Jag har sovit jättegott i natt faktiskt. För att jag har sovit här inne själv. Stackars Sebbe fick sova på soffan. Klockan är nu 12. Och vi ska ta och äta lunch. Så vi ska göra lite toast. Här har Sebbe sovit i natt. Yeah. Kolla här i köket nu. Båda lamporna funkar. Nu är jag här jättestökigt. Men det enda som vi behöver göra nu, det är ett ljusrör här under. Så det behöver vi byta också för att det är sönder. Sen så har vi full belysning här. Alltså jag tycker verkligen att de här, alltså tatueringen, är så konstigt placerad. Alltså, för det första är de jätteojämna. Sen så tycker jag inte alls att formen, alltså passar mitt ansikte. Och de, alltså ja, nej, not good, not good. Jag ska sminka mig lite snabbt, för att jag vill inte riktigt gå ut så här kanske. Vi ska lite snabbt till Ica, så jag bara vill köpa snacks till kväll. Och vi behöver köpa några småsaker bara. Och sen så ska vi även gå till ett typ slott eller en borg eller vad det är. Så ligger här i närheten. Och så ska vi bara ta några bilder till min Instagram. Jag har tänkt, haft den här idén på de här bilderna jättelänge i mitt huvud. Men det har aldrig blivit av. Och idag är det faktiskt fint väder också. Så bilderna inte ser så himla dystra ut. Sebbe är bara att flytta vår bil. För ja, man får inte stå där mer än ett dygn. Och igår efter vi hade varit på Ikea och sånt så var det inga parkeringar när vi kom tillbaka. Så vi fick ställa oss på gatan. Fick du en bra plats? Ja. Vad bra. Jag tror inte på att det fanns, men jag sket i det. Jag tänkte att jag orkar köra dit. Sluta! Vad du är jobbig. Du. Varför kan du inte bara svara normalt på frågan? Julia. Nej. Det gjorde du inte. Alltså det är så svårt också när tatueringen är där. För att eftersom tatueringen är så ojämn. Så är det svårt att få ögonbrynen jämna. För att även fast man inte vill det så följer man ju de strecken som redan är där. Alltså det jag inte gillar med när jag har tatueringen under, det är att jag tycker att mina ögonbryn blir alldeles för mörka när jag fyller i dem. Eftersom det här liksom är så här underliggande
pigment. Men jag känner ändå att jag har tur att de liksom så här har fadat till grått. För att jag vet att det är många som har gjort ögonbrynstatuering och deras tatueringar har blivit röda. Och det känner jag att det är ju lite jobbigare att leva med. Så, nu ser det väl ändå helt okej ut. All alone again tonight, but you don't seem to forget about yourself. Wondering how it could go so wrong, but you didn't call for help. Nu så ska vi snart flytta på den här garderoben. Den ska in i kontoret. Men först, men alltså den här dörren går inte att hålla sig öppen. Först måste vi tömma den på det som är här i, så det blir lättare att flytta på den. I kontoret? Jag vill inte ha det där. Det är ju din, ditt kylskåp. Nu ska vi ha på balkongen sen. Ja, men vi har ju inte fixat där ute än. Du kan inte sitta fokus på filmer, du får fan hämta handduken. Oj! Åh, vad tungt! Skitbra vlogga! Kolla så bra. Så... har vi hela här, jag måste städa av här först och sånt. Och jag ska göra om hyllorna inuti. Och såna grejer. Här har jag redan satt in den här hortsen. Ska vi ha städgrejer i en av garderoberna i alla fall. Sen här ute på balkongen så tänker jag att jag ska försöka städa upp grejerna som är här. Kolla vilken skillnad. Där borta står lite så här skit. Den vill jag ju kvar här, för vi torkar alltid kläderna här ute. Sen så... ja, mycket mycket bättre. Och golvet är rent. Som jag har sagt innan så ska vi ju fixa på balkongen sen. När det blir mer balkongsäsong. Lite möbler där ute och... lite sånt. Vi har ju ingenting där nu. Men det var ju för att de utemöblerna som jag ville ha, de blev ju utsålda på Ikea och sen fick de aldrig in dem igen. Det är ju verkligen en jättefin balkong. Den är ju hur stor som helst och jättemysig. Just nu är det väldigt varmt där ute. Solen står på och steker och jag är typ genomsvettig. Vi köpte ju denna igår på Ikea. Och den ska vi ju ha här inne i badrummet. Vi har ingenstans att hänga våra handdukar och sånt. Här är ju bara... ska man behöva bygga ihop den här också? Jag pallar inte. Kan inte någonting bara komma hem? Nej, men vi har ju liksom inget ställe att hänga våra handdukar på. Här är bara en krok. Och morgonrockar och handdukar får inte plats på den. Den här, alltså... hade den inte bara kunnat kommit i... alltså, färdig. Liksom lägg till 10 kronor till på priset, så... så tror jag nog det hade lönat sig. Så, då var den färdig. Ska vi se. Oj, vad hög duken var. Då hänger vi den här. Dörren är jättehög, jag når typ inte ens upp här. Hänger Sebbes morgonrock här också. Och min sån här hårgrej. Det blir jättebra. Så är det lite mer plats. För det var bara den här kroken här vi hade innan. Och det får inte plats så mycket där. Det enda tråkiga är ju att vi har ju typ alltid dörren öppen här. Så man kommer ju se handdukarna så här. Men vi får väl lära oss att typ stänga till dörren lite. Men det gillar inte den här lilla... flickan här, hon hatar när vi har stängda dörrar. Hon vill liksom kunna gå fritt överallt. Och så öppnar hon dörrarna själv. Det gör du. Ja. Jag kom ju på det att jag måste lägga in en maskin med svart tvätt.
Jag har tvättat ett sånt här fodral till en sån här typ säng till katterna. För jag råkar spilla kaffe på den. Inte för att de någonsin ligger på den här. Vad vill du ha den för, Emma? Här har vi vår supergoda middag. Det här är verkligen skitgott. Solen har ju verkligen stått på hela dagen idag. Så blommorna var väldigt ledsna. Jag behöver kolla lite på... Gud, min röst. Jag behöver kolla lite på datorn här. Jag ska lite så här smått börja på ett litet projekt som ännu är hemligt. Men jag måste bara så här kolla lite olika saker, se vad jag behöver införskaffa, vad allting kostar, sådana grejer, hur jag ska göra allting. Vi... Åh gud, solen. Man blir blind. Vi ska åka till Danmark imorgon. Så jag tänkte att jag skulle... Se om jag hittar några kläder jag kan ha på mig. För vi ska åka ganska tidigt. Så jag kommer inte åka hålla på och stå och välja kläder och sådana saker imorgon bitti. En kanske. Eller fin. Jag tänker att jag kan ha kanske dessa jeansen som jag har på mig. De är ganska bekväma. Och sen den här tjocktröjan kanske. Och så jackan jag hade innan idag. Jag tror det kan bli ganska fint. Jag har inte direkt något annat som jag så här känner att jag vill ha på mig. Alltså, jag är inte alls taggad på imorgon för att vi ska iväg tidigt. Och de senaste veckorna, jag har ju knappt sovit någonting. Jag har väl snittat typ så här 2 timmars sömn per natt. Förutom då igår, när jag fick sova själv. För att jag sover jättedåligt. Jag vaknar jättelätt. Av liksom minsta lilla ljud och sen så kan jag inte somna om igen. Så i natt när jag sovit själv så har det liksom funkat mycket bättre. Så vi ska fortsätta med det. Jag känner ju av att jag inte har sovit på jättelänge så jag är så himla trött. Jag hade velat sova i typ 30 timmar. Så jag vet att imorgon när jag, mitt alarm kommer ringa så kommer jag vara... Ett vrak och jag kommer att vara ett vrak hela dagen. När vi var på Väla så kollade vi ju på jacka till Sebbe för att han behöver en vinterjacka. Han har behövt i flera år. Förra året slängde vi den gamla. För att han skulle vara tvungen att köpa ny detta året. Så hittade vi en på Dressmann. Men de hade inte... Den storleken i butik. Och hon kollade online och sånt här. Hon kunde inte, den fanns inte liksom. Men nu är jag inne och kollar på deras hemsida och då hade de fått in den. Så Seba har beställt jackan nu. Men alltså det måste verkligen vara skittråkigt att vara en man. Så alla kläder är ju jättetråkiga. Det finns ju liksom inga så här roliga herrkläder. Det är ju liksom bara... Jackorna skittråkiga. Allting ser ut som typ gubbkläder. Och så är det ju typ så här. Ja, man kan ha på sig byxor.
typ jeans eller chinos. Och sen så är det typ inte mer. I tröjväg så är det typ så här t-shirt, skjorta eller typ en stickeltröja. Så jävla tråkigt. Det måste verkligen vara skittråkigt att vara en man och vara intresserad av kläder. För att det finns ju typ ingenting att välja på. Jag kom bara att tänka på det när vi så här, kollar på kläder till Söba. För att det är ju alltid jag som får välja vad han ska ha. För annars blir det inte bra. Men det är verkligen så här, inget utbud. Nu är det så här extremt mörkt. Solen har nästan precis gått ner. Jag fortsätter vloggen imorgon när det är ljusare och vi ska till Danmark. Nu är vi påklädda och färdiga och vi går till bussen. Nu är vi på centralen. Ska vi bara se om vi kan hitta mina föräldrar. Pinsamt. Där är det. Varför har vi typ samma hjärta? Jo, det är bra själv. Ja, det är bra. Är det gott med korv, Sebastian? Mm. Nu är vi i land. Oj. Det är jättedåligt väder här. Och skitkallt. Oh, en dricka gratis. Nu har vi köpt ost här. Ja. På den här ostbutiken. Lynghems efterträdare. Ja. Gott. Nu ska vi in på den här gallerian. Vi är på jakt på vin. USA. Små shakes. Du delar. Creamy strawberry. Ja, det lät väldigt gott. Nu har jag hittat vinet här. Den här. Den är jävligt god. Tar vi en sån. Det är någon sån här flödebulle, jag vet inte. Skulle vara gott. Det är så himla mycket folk. Jag har inte sett så här mycket folk på typ 2 år. Vi är nu hemma igen. Mina föräldrar följer med hit. Så har vi druckit kaffe och lite sånt. Men jag tänkte att jag ska visa er vad vi köpte i Danmark. Det var ju inte så att vi storshoppade precis. Men det här vinet som jag tycker är väldigt gott. Finns inte att få tag på i Sverige. Finns inte på Systembolaget. Det går inte att specialbeställa det heller. Utan de har bara rosévinet. Men det tycker jag inte är så gott. Så det är det här. Och det köpte vi in i mataffär. Och så hittade vi även en sån här. Som lät väldigt god. Och Sebbe köpte en Captain Morgan. Sen så var vi ju även inne i den här ostbutiken. Som vi alltid har varit inne på. Varenda gång jag har varit i Helsingör i mitt liv. Så vi köpte, och det här är en sån här riktig fin ost. Det är fan dyrt här i Sverige, men det är inte särskilt dyrt i den butiken. Tryffelbri. Kan till och med se tryfflen där på toppen. Så vi var på Ica också, så jag köpte chips. Så att vi kan... Luktar det gott? Tycker du tycker inte om ost? Men säg bara! Och så fick det bli. Och sen
Den här osten köpte vi alltid när jag var liten. Och jag har alltid tyckt om det. Det är typ någon sån här typ konjaksost eller någonting. Jättegod. Det var allting som vi köpte i Helsingör. Nu har jag tagit fram lite av osten. Ska bli så gott. Här har vi den. Kolla på den där tryffelprin. Kolla, så gott. Det enda som fattas nu är att vi hade haft möbler på balkongen. Om man hade kunnat sitta där ute med den här goda osten och njuta av utsikten och solen. Det hade varit perfekt. Den här vloggen har verkligen blivit väldigt hoppig. Men ni har ju fått hänga med på lite olika saker som vi har gjort de senaste 3 dagarna. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå! May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high.